Jävla blir det här. Kolla vad vi kör alltså. Åh oh, jävlar! Åh oh, jävlar! Ja, oh, det där var... Jösses! Ja, jag visste inte att det kunde hända. Jävla lilla... Ja, jag gillar inte AVP alltså. Den här tar vi, den här tar vi. Jävlar, du mördar folk. Ja, för fan, nu är vi... Alltså du! Alltså du! Vad fan, han ploppar upp för ingenstans, den jävla fuckboy! Vad dör du? Ja. Han står bakom väggen alltså, som är riktigt tunt alltså. En gång till. Och sminka sig. Ja, det är ju fan roligt. Ska man hålla på sen så. Ja, men jävla. Fan. Åh, herre. Fy, jag drar in håret i rakapparaten. Ska du raka dig nu? Ja, alltså det, jag får inte bort allting. Fuckar du hela apparaten? Hela apparaten fuckar ju. Ja, de tyckte det var roligt i alla fall. Titta vad som hände med apparaten. Den låter inte helt kry där. Nej, den blir förstörd. Du får nog öppna den och slita loss håret där, tror jag. Åh jävlar! Jävlar! Vilket jävla ljud. Åh. Jag sa det när det var en bil i PUBG. Och titta nu. Oj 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 oj. Ticka på baby. Titta på stor vinst. Mega vinst. Oh my god. Supermega vinst, pojkar! Hur mycket var det? Seriöst? 1500 spänn. Ta ut dem. Ja, det var det va? Ja, vänta, jag kommer. Fan, min dörr var öppen. Alltså, förstår du? Hallå? Hej. Min dörr var öppen. Dörr till lägenheten? Ja! Fan, jag fick hämta en kniv och typ... Nej, jag vet inte hur... Jag trodde någon av jävlar hade gått in där, så jag blev aslåg i sig. Jag hämtade en kökskniv och typ sökte igenom hela stället, alltså. Min dörr var öppen, alltså. Ja. Jag blev asrädd alltså. Alltså den stod helt vidöppen. Det måste bli ett korsdrag eller någonting. Köttbullar fanns det. Köttbullar. Men vad i... Oh. Vad i helvete gör du? Den fastnade. Vad stänger potatis och... Jävla mupp alltså. Det ser bra. Titta bak en gång, snill.
jag ser bra. Jävlar! Jösses! Och dess, vi skadades inte heller. Vad hände där? Där borta är en ny bil. Men nej! Nej! Vad gör jag? Nej! Jag hade det! Och så failade jag på jävla evigt! Nej. Mm, jag vet, jag tyckte också vad det för... Här har jag suttit och ansträngt mig. Titta här. Ganska fint ändå. Fan, otacksamt. Mm. Ganska fint. Jag tror det är en Gina också. Ja, det är, han kommer. Hon kommer. Skjut han. Du har inga skott på den. Nej, jävlar. Åh herre. Nej. Nej, vi sänds. Åh herre. Herregud vad fint. Det där var fint. Fan var det där. Men det hackar ju som en fint. Fan, vilka ranker de har alltså. Vad fan! Min jävla fucking röv i den jävla fickan! Oh my god! Kolla detta! Checka det eller? Det är fan sjukt det! Johoho! Hur ofta lyckas man med det eller? Oh my god, boys! High five på den alltså! Shit! Oh. You are my hero. You mean the world. Alltså, lyssna nu alltså. Jag tror alltså. Ja men lyssna nu. Jag måste hämta snus. Men jag tror jag får stresspsykos alltså. Jag lovar, jag svär på det. Hoppas på det. Tre pappa hade ju inte varit fel. Vadå? Om man tar tävlingen. Mm. Jag tror nästan Peggy tar det alltså. Var det bra? Det var inte bra med Toffs. Jag tog skit i det. Han har trosor. Annars är ingen tjej. Mm. Har du tanga på dig? Min granne trodde att jag hade ångest. Hon hade hört mig typ skrika. Hon bara, mår du dåligt? Behöver du hjälp på något sätt? Eller någonting? Alltså hon var inte arg eller någonting. Hon bara, alltså, för jag kan tillkalla folk om det är så att du mår dåligt på kvällarna. Jag bara, nej alltså det är mer att jag... Nej men jag vet folk att de mår dåligt. Feeling. Hon bara, jag hörde att du låter väldigt uppgiven och jämrar dig mycket på kvällarna. För jag hör folk som kan hjälpa dig. Jag hörde att du låter väldigt så att du har ont eller... Det hade varit fruktansvärt om jag hade mått som du. Alltså jag, men... Inte så mycket förståhet att bror streamar och spelar då. Nej. Hon trodde att jag mådde dåligt på riktigt. Alltså. Det är bra att hon...